Kåström. Alsanät, det är 2-1! Många bra aktioner, små passningar, kvicka fötter, slarvigt försvarsspel. Det kändes som att Elfsborgsspelaren sprang runt och väntade på att domaren skulle börja blåsa av och att de skulle gå in och på något sätt avgöra andra halvlek. Så att, kritiska faser av matchen direkt efter mål och precis innan avspark exempel.